kan gå, man kan ta jävla plattformar kan man gå på. Men inga jävla plattformar, vad är det med det jävla plattformarna? Man, någon kan springa upp till plattformen där uppe direkt. Jag löper bara förbi allting, jag går upp. Jag ser då airlight på den här stället, ser du. Airlight. Alltså, går du höger eller vänster? Den här är lite rivig såklart. Han är, okay. Han är vänster. Jag går bara rakt fram. Ja, då tar jag höger. Den här, jag hoppas den här droppar direkt. Nej, den fan droppar inte. Vad ska jag åka upp med den här? Nej, jag missar den. Jag tycker fan inte värt då ägna tid på de där jävla lyftarna. Fick en här på första som fick nice. Den? Nice. Jag hinner inte farma dem. Kunde man få från träd eller? Nej. Man kan få från allting. Bara träd tar så jävla lång tid att hugga. Jag vet. Vad tar blommorna? Fan, det hade varit så nice om man typ delar på materialet också. Mm. Det känns fan lite surt alltså. Kan man poppa potion här inne eller? Man får ingen exp. Men en till sån här alltså. Ja, men fan, det är bra. Bara springa. Men alltså det är det vi är ute efter. Fan, vill du hugga dig? Ja, jag fick en. Jag fick en. Vart är du på väg, Sulla? Alltså? Jag fattar inte, alltså. Ja, men jag åkte ju med den jäveln. Jag trodde jag skulle upp. Alltså, jag fattar inte, alltså. Vad den där flotten är bra för, alltså. Man kan ju ta sig tillbaka snabbt. Är det där sista då? Öppna portalen nu, eller? Och det är en fyra stycken. Ja, jag kommer med den här. Vars öppnas den då? Hallå? Den öppnas lite över. Det finns massa entrance. Lite överallt. Så. Kommer du. Vad fan? Varför kunde jag inte lämna in min? Varför kunde jag inte lämna in min? Eller vadå? Lämna inte min in. Har de öppna portaler? Nej, de har inte öppna än. Jag kommer med nå. Vad hade vi inte fyra stycken nyss eller vadå? Det är monster framåt. Då upp. Men alltså. Jag springer tillbaka men nu. Men alltså, nu kommer ju portalen att öppnas där nere. Det ligger ända nere. Det ligger två grejer där borta. Jag vet inte vem den som inte har plockat dem. Var jag är på väg tillbaks. Du ser dem på mappen. Nu öppnar nu. Ja, men vadå? Det här är väl bara den normala? Ja, först du ska in här och plocka allt här in och sen ska vi till och hitta fyra till. Ja. Så vi ska in i den där nu? Ja. Portalen. Ja. Det var långt. Och då går man ut ur den här då lämnar tillbaka dit i början sen igen då? Ja. Jag är inne här nu. Victor. Vad heter det? Sånt där verkar inte funka. Ja, det är ju inget bra. Hans jävla disco. Så han har AFK eller nåt? Men alltså jag för mig du vet att när jag fick de här fyra så kunde jag inte lämna in dem. Jag tror du måste ta och rensa ut allt här hänger först. Nej, det spelar ingen roll alltså. Jag vet inte det. Nej. För jag kunde inte plocka mer än fyra då. 10 minuter eller? Jo, jag vet, men alltså. För mig står det deliver gatherables, nu håller 4 så. Ja, men du kan bara lämna in 4. 4 var måste jag lämna in. Bara 4 var? Eller ja. Alla behöver lämna in 4. Men jag sticker ut nu. Jag sticker ut nu. Ja. Jag har inte lämnat in någon alltså. Nej, jag har inte heller lämnat in någon, jag har inte hittat någon. Men jag ser det ligger någon. Det är ju grejer där uppe ju. Det är ju grejer där vars du och Viktor har varit.
Ligger ju där. För nu har du ju spånat på nya. Ja. Det är nya träd. Man kan väl ta de gamla då. Kolla nu, nu fick jag sulla en till också. Var ska du sulla? Jag tänkte om jag kanske tar den här portalen här så går det snabbare. Åh oh, fan, det är mycket snabbare. Jag hittar ändå det. Här ligger det två. Jag är på väg tillbaka med det. Jag har två här, jag ska ta tillbaka. Tre ligger här till och med. Try using the trot skill. Jag fattar inte vart fan någon kommer ifrån. Ja, men Victor har tagit dem. Men alltså jävla kukmobs alltså. Vi hör inte det Victor. Vi hoppas att du hör. Man hoppar in och ut hela tiden. Så det är en jävla kristalljävel. Jag har lämnat en kristall. Det har jag gjort. Jag är på väg att lämna en kristall nu. I sense a fresh energy. I think you've started moving faster. Så ligger du ända nere med åt höger där. Jag kan gå och hämta den. Nej, dra och hämta den. Va, det var bara en av varje man kunde ta eller? Hallå. Det vet jag. Hallå. Please go find some more. I'll pay you platinum coins for the gatherables you bring. Nu fick jag en här. Nu kommer jag. Jag fick en med. Black crystal igen. Nu fick jag en sån här blom... Åh nej mobs. Aj. Aj. Hur jävla många jag behöver dock? Det är en hel del. Tre till. Jag har en sån här från blomma i alla fall. Nu behöver vi typ tre. Nu är det från, vi måste ha från träd också. Det är det. Jaha, är det det? Ja, det är väl den där jävla goldburgen. Jag lämnar in en blomma nu. I'll pay you platinum coins for the gatherables you bring. Vars kommer de nya portalen då? Är det samma portaler eller? Så det är träd. Det är träd nu vi måste ha. Vad händer? Alltså jag hittar en kristall här. Men kan jag lämna in den? Bär in den bara så får vi se. Jag tror det kan vara. Jag tror alltså... Jag tror man kan ta vad som helst alltså. Jag tror inte det alltså. Jag tror det är att det... För alltså jag kunde inte lämna in fler kristaller alltså. När jag spelar sol alltså. Jaha. Det gick. Så en remaining. En kristall kan vi lämna in till från mining. Ja. Men vi måste ha träd också. Ja, men jag håller på att hugga träd. Ja, jag ska också börja hugga träd. Ja, det är så. Jag har en. Nice. Man måste vara level 10 för att kunna hugga allting. Jag kan inte ta dem med svamparna. Jag hittar dem alltså. Alltså, det är så jävligt. Jag har level 10. Ja, det är så. Ja, men de här 20 grejerna kan jag ta i alla fall. Åh nej. Jag har bugs på mig. Vad som är värt alltså, det är fan tvärlång. Spring! Jag är jagad av skalbaggar. Gud. Öppna ny. Nice. Jaha. Vart fan hamnar vi nu då? Vart är det då? Det är ju där nere. Det är samma. Nere i gruvan och mittre där. Är det samma igen alltså, vi går in i? Ja. Det verkar inte vara det. Nej, det är inte det. Är den inte där uppe på kartan? Man ska gå in i... Ja, där uppe är den. Man måste åka en jävla... Åka plattform dit typ. Ja. Vilken jävla plattform är det då? Ja, det är väl alla går väl dit i slutet. Ja, shit, då måste man springa ner. Är det inte den här? Hur fan? Men det var ju någon nere i något jävla berg typ. Jag är här nu. Hittar du? Hur fan tog du dig dit då? Va? Genom grottan och sen där mittra där i grottan. Jaha. Ja, okej. Okay. Och du tog dig in i det där hemliga bättre stället. Ja, men inte vet jag om det är något bättre det här. Vad är det för grejer där inne då?
Det var en låda som jag öppnade här, men det ligger ju material här till er, gissar jag. Vad är det för en teleport där uppe då, där ni är nu? Hur kommer man dit? Ja, ja. Det är en av grottan, sa jag. Mm. Jag antar att det är den här uppåt vänster med den. Grottan in i mitten, mitten grottan där uppe. Så det här var that's it alltså? Det här var det här? Eller vadå? Ja. Det var ju skitdåligt. Ja, men det var väl kistan där, men vi fick ju döjla på den så. Jag fick det materialet till att komma hit. Kommer du Vippe eller? Så nu är det bara att springa och farma då. Ja. Resten av tiden. Ja. Riktigt. Gissar jag. Det var ändå ganska bra den där kistan, slapp man ju hugga allt, det fick man ju bara gratis. Vad var kistan då? Alltså du får det direkt när du kommer upp då. Ja, här går det och så bara. Ja, ah, den, jaha, nu förstår jag den. Nice. Kan man ta flotten härifrån med? Jävlar vad man får material här. Skulle behöva blommor alltså, så mycket som möjligt. Ja, de respawnar också material. Vilka har för en till omgång då? Alltså, vi har till och med en till blom. Är det värt att bära sådana där grejer med? Nej. Nej, jag tror inte det. Får inte det. För alltså, det finns en här, säger jag nu. Soil of Life. Det finns två stycken. Ja, det. Ja, fick fram den. Jag tror inte det. Jag vet inte om det. Det är bara de här två rummen ju. Ja. Oh. Alltså det är fan värt att köra ändå alla. Ja. 100%. Ja, det är bara att spara på dem man har tills vi har igen för 4 stycken. Ja. Alltså du kunde inte plocka upp mushroomsarna. Nej, för låg level säger han. Men de där högre levelarna, de där lila, de kan jag slå ändå så. Det är bara om det är mushrooms. Ja. Man märker inte levela med skills på det eller fan. Nej. Would you look at the time? We have to leave very soon. You should hurry up and finish what you were doing. Så ni speedpots eller? Nej, det var det jag tänkte fråga så. Speedpots. Jag har speedpots, nej fan. XP-pots har jag, men de är ju useless. Jag ska fan testa att ta med en sån här och lämna en igen. Vi får ju extra grejer om vi lämnar alltså och det. Ja, och det går fan alltså. Vi får ju extra grejer alltså om vi lämnar in sånt här. Alltså, fan, ni jag vet har ju massa det. Att lämna in, men det hinner jag inte. Jag tar den här blomkrukan som är här också. Vi får ju sån här... väske typ alltså. Ja just det fan. Jag kommer att lämna in den. Ja, you cannot turn in more items. Det är någon annan som måste turna in. Jag hittade en black crystal, men den hinner jag aldrig bära dit. Det är någon annan som måste turna in dem. Det finns, den är i spån. Ja, okej. Jag löper. Det är en sån där blomkruka. Eller har du lämnat in 4? Nej, 3 av 4 har jag lämnat in. Har alla lämnat in 4? Nej. Ja, då borde... Viktor, du hinner nog ta den där om du snabbar dig. Ja, men jag bär på en här. Jag borde väl hinna lämna in den här också. Ja. Ja, just det. Här, jag kan komma. Hur många har du lämnat in, Viktor? 2. Lämna in 3 nu. Här, jag kommer med en kristall också åt dig. Här, stanna där. Här, tar den här.
Jag hinner nog, jag har 20 säck, hinner jag? Ta den där, ta den där. Det ligger i spawnen en grej här. Ja. Bär in den där då. Och så Vippe, lämna in den där också direkt som ligger här. Men jag kan väl lämna in min. Sen har jag lämnat in 4. Tölle, lämna in den där om du inte har lämnat in 4. You're amazing. Lämna in den. I had no idea you would bring back so much. This should be more than enough. You can do whatever you want with the remaining time. Vad fan, nice. Mycket skit alltså. Det kommer vara bra grejer om det. Det var inte mycket. Nej. Det var fan inte många väskor vi fick. Vänta, chilla. Ring. Det var ganska många väskor, eller? Jag är nöjd alltså. Jag är nöjd alltså.